skolrapporterna är en del av kommunens beslutsstödsystem som underlättar chefens planering, uppföljning och analys av verksamheten. Det finns idag skolrapporter för förskola, grundskola, gymnasieskola samt grund- och gymnasiesärskola. Informationen hämtas direkt från kommunens elevregister. Skolrapporterna ger stöd i det systematiska kvalitetsarbetet då informationen samlas och presenteras på ett tydligt och lättförståeligt sätt. Där finns exempelvis uppgifter om antal barn och elever, betyg och provresultat. Det går också att se hur många som är behöriga till gymnasiet, universitet eller högskola. Informationen som presenteras kan analyseras och följas upp på både ett övergripande plan och på detaljnivå. Resultatet kan även kopplas direkt till skolans kvalitetsrapport. Genom att använda skolrapporterna frigörs tid för analys och utveckling samtidigt som strategier och mål omsätts till konkreta resultat. Det skapar också förutsättningar för att ledning och chefer ska lyckas i det systematiska kvalitetsarbetet.